Tjenare, det är sheriffen här, jajamän. 90 grader, jajamän. Men det är inte 90 grader här faktiskt, det är så kallt ute nu. Ett tag var det jävligt varmt. Då gnällde jag på det. Var det för kallt, då gnällde jag på det. Ja, det är ju aldrig så, man blir aldrig nöjd egentligen, nej. Och det kanske man inte ska bli heller. Nej, jag tror inte det. Lördag idag, mina vänner. Klockan är 4, ungefär 3 i hon. Det är lördag och jag var med på morgons live idag. Jajamän. Och ordet var fritt. Men inte vad det gäller politik, då var det inte fritt. Nej, då var det spritt. Nej, jag skojar Morgan med dig. Du sa ju det att ordet var fritt och då fick man inte prata politik. Nej, då är det inte fritt i alla fall, det tycker inte jag. Men man kan skoja till lite grann Morgan, det är inte så jävla gravallvarligt om man säger så. Utan det är lugna puckar. Det är väldigt trevlig live idag Morgan med dig tycker jag, men det var lite sen start bara. Men det är ju det här med tekniken, jag vet ju också det, det kan vara lite problem med det. Men det löser sig. Och så har vi vår gode vän Stefan i Fjällås, Seb McCain. Alltid lika trevlig och glad och god människa. Han är inspirationskälla utan dess like. Vad synd jag inte träffade Morgan på Grönsvårdstorget när Kastestam var där. Det hade varit jävligt kul att sammanstråla. Skulle vi gå till och tatt en ur eller någonting någonstans? Vad blir nästa gång istället Morgan då? Ja, du får vara ute lite mer god tid. Du får planera bättre än lille männen. Mm. Jag hade svatten här inne på en stund sedan, den kära katten som kom om natten och försvann i natten. För han hittade inte ratten. Och då gav han katten i det. Han är lite opolitisk tycker jag, svarten faktiskt. När man tillrättavisar klappar honom till exempel, eller man pratar med honom ibland, så fräser han eller morrar åt mig. Vi har haft våra duster han och jag, eller vi har haft en dust och han klöste mig på mina armar så det pissar blod och armarna på mig. Jag hade den där jävla sår på armarna. Och det kan vara det att det ligger i bakhuvudet på honom att vi har haft en konflikt han och jag en gång. Och det är därför han beter sig så. Men man brukar ju säga så här, man biter inte den hand som föder mig. För han kommer ju lite på mat och äter sig mätt och mår bra. Men jag har bestämt mig för att han inte ska få komma upp hit till mig mer nu. Bara för jag vill inte... Att på det första, att Frida ska behöva vara rädd och gömma sig. Igår var det här inne, då låg han i hallen och Frida låg närmast ytterdörren. Och han blockerade vägen för henne för att komma in i rummet. Hon vågade inte gå förbi honom. Hon gick in på toaletten när jag skulle ta henne och då sprang hon in på toaletten. Och jag berättade att ha det så. Han ska inte styra och ställa henne här, jag tycker inte det är riktigt för det är hennes hem. Så han kommer inte att få komma in mer här hos mig nu. Jag har tröttnat på det här och han morrande och fräsande. Och han ska då jaga Frida och hon ska vara rädd när han är inne. Det finns ingen anledning att hon ska behöva vara rädd i sitt eget hem. På grund av svatten. Nej. Så nu är det kört på det. Jag gjorde en liten kort film med honom när han käkade här på Bredan förut. Men nu är det slut på det. Nu får han klara sig ute. Han kan få mat nere hos Kristina. Det kan han få. Jag kan gå ner och ge han mat i matskålen där nere. Så han får mat. Absolut. Det kommer jag fortsätta att göra. Men han kommer inte komma hit mer upp till mig. Nej, då kommer jag mota honom i dörren. För det vill jag inte. Det låter väldigt hemskt och hårt. Men jag vill inte att min katt ska känna sig... rädd och behöva springa och gömma sig för det kommer en främmande. Det kan hit upp till mig. Nej, det får vara slut på det.
Svarten är världens godaste katt annars. Han är så kelen när han är ute. Han är pratar vid hissen. Han jamar och pratar och håller på som bara den. Så långt. Då är allting bra. Men sen börjar det andra då. Morranet och fräsandet. Och det gör mig vansinnig. Jag blir förbannad. Jag blir skitförbannad när jag gör så. För jag tycker att han får mat och mig. Han får komma in i värmen och värma sig och må bra. Och så beter sig så. Nej, det spelar ingen roll om det är en hund, en katt eller vem det är. Jag accepterar inte det. Så är det bara. Jag funderar på att köra en live ikväll faktiskt. Jag har inte bestämt mig än, men mina planer eller funderingar lutar åt det. Så håll ögon och öron öppna ifall det skulle vara så. För det är väl som det brukar vara på lördagar och söndagar och fredagar. Det är skit på den här stats-tv. Det är bara dynga alltihop. Vi sitter i ett bättre program där. Så att, men vi får se. Det kanske jag gör, jag vet inte. Men det märker ni. Så får vi se hur det blir. Nu är det var fint i förmiddag, men nu var det mulna på och lite kyligare faktiskt ute. Så att det är nu försvann den där värmen vi hade igår. Det var ju väldigt varmt igår. Den försvann. Tog med sig and. Som hittade en and. Men måsarna de flyger outtröttligt här över och letar efter mat och söker efter mat hela tiden. Men så är livet, äta eller ätas, det är bara det handlar om. Men gott folk, jag ska inte trötta ut er. Ni får ha en fortsatt trevlig lördag. Så hörs och ses vi. Tjängring från sheriffen i 90 grader i Angeles.